HIF åkte på en rejäl kalldusch i cupderbyt mot Landskrona Boys i Svenska Cupen. Ett Landskrona med nästan bara tonåringar mot HIF som ställde upp med ett nästintill bästa lag. Efter 1-1 i paus kunde Håkan Söderstjärna göra 2-1 i den 72:a minuten. Ett mål som betyder att Boys och inte HIF är i kvartsfinal i cupen. Och matchhjälten Håkan Söderstjärna, han har avgjort på Olympia för 13 år sedan. Ja, alltså detta var en cupmatch. För 13 år sedan så var det ju mer viktigare om man säger så. För då var det allsvenskan och kamp om det. Men det känns alltid bra att slå HIF, så är det bra. Berätta om det här målet. Det var ett rätt snyggt anfall från början. Ja, jag tror det är Ivo som bryter och även skapar det. Han kommer runt på högerkanten och slår ett inlägg. Jag vet inte varför jag blev så fri. Det är bara att du sätter in den. Så hinner inte tänka så mycket då? Nej, jag hinner ju tänka nästan att ska jag göra mål på huvudet. Det är inte så ofta. Vad säger du annars om matchen som helst? De har mer tyngd, det har de. Men vi pressar dem och de får inte lätt. Det de skapar det är på fasta situationer och när de slår upp lite längre bollar och där de krigar. Sen så tycker jag att när vi väl fått fatt i bollen och rullar runt så hänger de inte riktigt med. Det är min uppfattning. Vad är det första du kommer göra när du kommer hem till Landskrona? Ja, pussa mina barn väl. Vi får se, jag ska i alla fall sätta mig på soffan och se lite Wimbledon och njuta av segern. Det är obeskrivet, det är riktigt skönt att göra mål mot HIF till en derby, det är skönt som fan. Du verkar vara en riktig kuppdödare för Boys, först mål mot Malmö och sen Helsingborg. Man blir extra taggad när man möter sådana här lag, så det kanske det. Ja, det första är väl lite flipper framför målet vid frispark. Så landar på deras spel och landar upp ett mål i stort sett. Andra är ett snett inspel bakåt. Söderstjärna kom helt fri. Varför vet han inte. Såg faktiskt inte hur backlinjen såg ut i sig det skedet. Så att, nej, det var surt att släppa in två mål. Nej, för dåligt. Vi ska inte flyra hemma. Ska vi göra detta till en boy så måste vi vinna sån här match definitivt. Men ska med sådana lagen ha respekt när de kommer hit här så kan man inte förlora sådana här matcher. Men varför förlorar vi? Ja. Vi väntar att det är klart. Jag inte riktigt på. Är det en inställningsfråga? Det vet jag inte. Ska du inte fråga mig? Ja, Stuart. Hur var det med inställningen i den här matchen? Ja, jag tyckte att vi går in i matchen och jag vet inte om vi blir lite stilla så om det blir lite passiv eller vad det nu är, men tycker vi spelar upp oss lite grann, men jag ser tendenser över hela planen att vi inte liksom är beredda att ta ut det sista för att kliva tillbaka in i matchen. Så när vi gör 1-1, jag är rätt så glad att liksom okej, nu kan vi rätta till lite saker i halvlek. Men att få 1-1 precis innan paus brukar vara positivt. Men det var kanske tvärtom att spelarna tänkte att det här ordnar sig. Ja, det är mycket möjligt att de gör det. Men det är svagt i så fall. Men mental styrka har inte varit vår styrka så att säga. Så att, det är möjligt att de gör det. Men i och med att gå in. Inte riktigt den injektion som jag trodde vi skulle få. Jag trodde vi skulle få lite mer aktivitet kring vår vänsterkant. Och sen deras andra mål från vår sida är en dålig mål att ge bort. Vi har kontroll över bollen, vi spelar in i Madrid. Vi har fått ett dåligt beslut, vi får en jättevändning mot oss. Och sen även där vi försvarar boxen rätt så svagt. Björken blir utvisad, sen har vi en massiv press på dem i en kvart 20 minuter egentligen. Så att vi skulle, tycker jag, med lite mer kyla, gjort 2-2 under den period. Deras målvakt rädde skott med alla delar av hans kropp. Vi har två skott i stolpen. Vi har sammanlagt 17 hörner, så det är en bragd att vi egentligen inte lyckas göra mål från en hörna. Sammantaget mycket besviken. Förklaringen till att ni vinner då? Ja, en otrolig hunger i matchens inledning. Vi känner direkt att vi kan vara med och göra det här till en match trots det unga laget som vi har. Vi sliter otroligt hårt och vi får utdelning. Vi har lite flyt och får göra det första målet och sen så växer man ju med det.
är på tå hela tiden kring de fasta situationerna och inläggssituationerna, så att förutom då när de kvitterar så tycker jag att vi är riktigt på tå att ta bort de eventuella returerna när vi nickar undan. Vi är många gånger först på bollarna. Innerbackarna, eller hela backlinjen, gör ett fantastiskt jobb i inläggsspel. Och även på fasta situationer, vi har blivit i snitt 10 cm kortare än vår motståndare. Så att, och ändå lyckas vi stå mot 17 hörnor, så att det är jättenöjd.